Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar och lite gameplay, lite Overwatch. Och ni hör, det kanske ekar jättemycket. Det känns som det ekar jättemycket. Jag är som bekant, jag har flyttat nu. Jag har ingenting i min nördhylla förutom en Ana Funko Pop som jag inte välter. Det känns som jag väntar och dyrade. Så det vi ska göra idag, det är att challenges och YouTube, det går hand i hand. Och jag har varit sugen på att använda replay-grejen lite mer. Så jag tänkte... Och dö gör man ju hela tiden i Overwatch. Speciellt jag som är en bot som bara blir död hela tiden. Så att det här kommer vara någon typ av dö snyggt challenge. Och man behöver inte dö snyggt, för med magin av redigering, med magin av replay-funktionen, så kan vilket dödsfall som helst som jag utsätts för bli väldigt snyggt. Tror jag åtminstone. Jag vet inte om det kommer bli det egentligen. I teorin så blir det det, i praktiken får vi se. Så det här är den sämsta challengen någonsin. Dö snyggt challenge. Vi får se vad som händer. Det kanske inte ens funkar överhuvudtaget. Jag tycker det ska bli väldigt kul. Jag är peppad. Jag tror det kan bli snyggt. Typ. Vi gör så att vi börjar med min main. Med Ana. Då ska min... Ana kanske ska komma hit också. Det här är min lucky charm. Fast det blir lite märkligt i och med att tanken är att jag ska dö. Den får faktiskt stå. Den får ligga där uppe eller något sånt. Tanken att jag ska dö. Det känns som att en support kommer bli utsatt, kommer bli död. Gör de sitt jobb så är jag en av de primära måltavlorna. Så att, ja, vi får se om vi kan göra det här så att jag dör snyggt. Det här ser ju fruktansvärt suspekt ut. Det blinkar rött in här. Kolla här. Doomfist kommer gå rakt ut i den. Gjorde? Och grejen är att jag kommer ju inte försöka dö med flit. Jag kommer ju inte ta varje gång jag dör heller, utan... När det känns som att det här kan vara en snyggt dödsfall potentiellt with the help of little movie magic. Det är då jag kliver in och gör det. Så vi får se. Åh, Symmetra. Jag vet inte om Symmetra får döda mig. Jag vet inte om hon kan göra det snyggt. Så att, ja, kanske att hon är svartlistad från att ens vara med i den här videon. Oj. Vi har sönder den här så hon inte kan smita, okej. Okej. Okej, mina lagkamrater. Jag har snart nanoboost. Vem ska ha den? Är det Brig? Är det... Doomfish? Okej. Okay. Går vi för den här eller vad är det som händer? Ja, det gör vi. Nanoboost, vi kör. Bort med väggen. Okej. Okay. Kan vi bara... Okej, kolla här. Snipe! Ah, okej. Okay. Ah, jag vill inte. Jag är inte redo att dö. Även om det är snyggt, jag är inte redo att dö. Ja, du behöver healing. De behöver healing. Alla behöver healing. Vad ska du göra nu? Vad ska du göra nu? Vänta, är hon vaken? Vem väckte? Vänta, slipa. Vänta, va? Okej, vi kan kolla om det där går att göra snyggt överhuvudtaget. Okej, ni får på något sätt få ny betygsättare. Det där var död nummer ett. Var det snyggt? Hur snyggt var det? Hur många... Jag vet inte vad poäng... Vad vi räknar poäng i här. Kanske var det... Hur många... torktumlare var det? Skala 1-5 torktumlare. Hur många var det? En liten referens där. Dunderspelar referens för de som har varit med länge. Torktumlare. Det var, jag kommer ihåg, det var ju faktiskt någonting vi skulle trolla och låtsas att vi skulle kalla våra följare för någonting. Då hade vi Torktumlar Army. Way back. Så hatten av om man kommer ihåg det. Ska vi se, om jag dör en gång till nu. Vilket jag kanske inte gör. Vi kanske snowballar in och tar den här. Kan jag träffa en Symmetra? Okej, okay, Widowmaker. Du... Det är jag som fraggar här ute.
Jag tror den där bollen var låg också. Så tar han alla mina skott. Den där kan jag säga direkt att den där kändes som vi kan göra snyggt. Vi tittar på en snygg version av det här dödsfallet. Vi gör det nu. Okej, det där var alltså dödsfall nummer 2 som jag försökte göra snyggt. Hur många torktumlare för den? Det är alltså som sagt dö-snyggt challenge här. Vi har klarat av 2 stycken. Det här är ju märkligaste challenge. Det kan på sätt och vis vara en av de märkligaste videosarna som jag någonsin har gjort. Men hej, det här är... Det är... Nytt typ av Overwatch content. Du vill ha nano, är det det betyder? Okej, det sitter en turret där. Jaja, du ska få nano. Kan inte du piska sönder den där? Kolla, fet nano. Kom fram. Men jag... Ja, där sitter den. Nej, så har de väggen. Där är han. Kan vi fragga honom? Nej, han kan ju studsa upp. Han har ju sina studsskor. Ja. Kom. Du. Nej, vem träffade jag? Jag trodde jag tog det där, men det gjorde jag inte. Okej, jag tänker inte dö här. Sagan om Adrian slutar inte här. Vi får inte det tredje avsnittet i dö snyggt här. Ja, den där är bra. Jag kan käka upp den. Oops! Vart är han? Jag missade slipen! Hogg, jag hjälper dig. I got you, bet. Nej, jag har inte slipen. Jag kommer inte dö någon mer. Jag dog! Frågan är, var det snyggt? Var det snyggt? Där är faktiskt första matchen slut. Jag dog 3 gånger, tror jag. 3 gånger, vilket var det snyggaste? Var det bidrag 1, bidrag 2 eller bidrag 3? Jag vet inte, vilken hjälte ska vi köra? Vi kanske kör en till med Ana. Jag tyckte det var kul att köra Ana. Vem hade kunnat tro att jag tyckte det var kul att köra Ana? Plus att det känns som en hjälte som är förhållandevis enkel att döda. Så vi hoppar direkt in i game 2 som jag också tror är det sista gamet. Ska vi se om vi kan få några bidrag som vinner den här tävlingen. Is Orisa fun to play? Nu ska vi lura honom. Yes, she is. Okej, dö snyggt. Vi ska samla. Vi är inne på Hollywood. Det här är ju filmskaparnas map, verkligen. Se om det kan inspirera oss till lite snygga dödsfall. No hits can needed. Jag maler. Fullkomligen maler nu. Okej, han är död. Maler ner farmen sitt själv här. Kom igen! Farah. Okej, okay, I gotta go. Jag erkänner mig besegrad. Okej, okay, vi gör ett till försök på farmen sitt. Okej, jag dog. Okej, okay, var den där snygg? Jag tror den där var riktigt, riktigt tråkig. Jag vill inte dö här. Ändå pushar jag upp. Vad gör jag? Jag missar slipen. Det är som att jag ber om det. Jag har inga abilities. Och en Pharah som heter Ser håller på. Där. Åh, jag kan inte sätta ett skott. Där. Jag satte ett skott. Okej. Okay. Put pressure on her. Vad vi tog henne. Det går så bra nu. Okej, okay, jag vet inte ens hur de är formerade. Men vi kör nanoblade på dem. Vi kör nanoblade. Nu rensar vi upp. Kan vi få den här?
Ja, det är så svårt att träffa en Moira när hon inte vill bli träffad. Okej, nu har de. Gott folk! Hemlighet! De har barrage nu. Så nu försöker vi hålla slipdarten. Vi försöker komma upp. Och vi försöker slipdarta henne. Okej. Kan vi försöka... Okej, nu tar de sig in här för ett, ett brush, va? You need healing, of course you... Get sleep darted, hon får inte dessa... Hon vill döda mig! Jag gömmer mig, jag gömmer mig. Kom igen, jag dog! Ja, vet du vad? Vi kommer inte, det här kommer inte ens vara ett bidrag, det här kommer inte ens vara med. För en moj... Okej, det var Final Blow från Sigma, men det där kan inte bli snyggt, så det kommer inte ens vara med. Det kommer inte vara med. Kom då, Hågen. Oh, jag kan inte träffa en Tracer om mitt liv så hänger... Ja, vi, vet du vad? Här, man måste gå för det ibland. Man måste gå fört. Man kan inte bara fega ur där och hålla på och gnälla på att man inte kan träffa. Jag kan inte träffa. Ibland måste man bara gå uppåt och hämta det man vill ha. I det här fallet så var det en... Du får nano, du får inte dö här. Vi har Blade också, det där var... Jag la bara nanon. Ibland kan man lägga nano för att få folk att inte dö. Och det där var en sån nano. Nu kommer jag dö. Jag kommer dö. Det där blir inte heller ett bidrag för att det var jag som jag bara gick upp. Troade lite, fick lite stryk. Så den där gills inte överhuvudtaget. Okej. Vi behöver muskla på oss lite grann här. Åh. Okej, det känns... Nej, den där kom inte med ändå. Åh, herregud! Jag tror han fick 4 frallor där. Okej. Där har vi. Och jag går in i Sigman igen! Inte Sigman igen! Okej, vi får ta det där som det sista bidraget, för jag tror matchen är slut nu. Eller klutchar vi det? Vi har nanon, vi kan slänga ut nanon. Kom igen, har vi Moira på plats? Nej, Baptist! Jag menar Baptist, har vi Baptist på plats? Kom bara ut. Åh nej. Så där, någonstans, jag tror vi fick ihop 5 bidrag. Kan det varit färre? Jag vet inte ens hur många. Jag kanske satt och redigerade och bara, det här var asdrygt. Jag kommer inte ta med 5. Men ni fick några bidrag, så rusta på vilket dödsfall var det snyggaste. Var det här en kul video att titta på? I så fall gör jag jättegärna fler om man vill roligt att spela in. Så syns vi snart igen i en annan video. Kom gärna med förslag också på lite annorlunda gameplay-challenges om man så vill. Som man kan göra och så fort man får möjlighet som content creator som jag är då och använda replay-grejen så älskar jag det. Så försök ha det i åtanke att jag gillar att redigera med replay. Så kom gärna med sådana förslag också. Så syns vi snart igen i en annan video. Toodles!